Jag ska med hjälp av den här grafen bestämma f av 4. Och då tittar jag fyra. F av 4, Det betyder att jag ska bestämma funktionens värde här som är uppritad. Här har jag den här grafen till funktionen. Och Jag ska bestämma funktionens värde när x är 4. Så Då tar jag och letar reda på vad jag har 4 på x-axeln. Och så Sen så kan jag om jag vill dra en liten hjälplinje med hjälp av linjalen. Till dess att jag stöter på kurvan och skär kurvan. här då. Och så Sen ser jag okej okay, här skär jag kurvan. Då får jag försöka gå in och läsa av vilket y-värde det blir. Och nu är den här kurvan, eller den här linjen här lite ojämn, men någonstans mellan 2 och 3. Så svar här då. Svar, jag skulle skriva då att F av 4 är ungefär detsamma som 2,5. Ungefär, det kan vara lite mer, det kan vara lite mindre, men ungefär.